På Stora Högarn bedrevs oljehantering i över 80 år. Och spåren, de finns kvar ännu idag. En ö mitt i staden som under ett sekel lockat till sig människor med storskaliga visioner. Än idag. En plats så laddad med historia att man knappt tror att det är sant. Det här är berättelsen om Stora Högarn, den svarta ön. Vi befinner oss mitt i fjärden där Nacka, Värmdö och Lidingö möts. Här i gränslandet mellan staden och havet ligger en smått mytomspunnen ö, 16 hektar stor och betraktad som porten till Stockholms skärgård. En plats där industrihistoria och hemligheter växte fram under generationer. Stora Högarn är en ö fylld av kontraster. På den ena sidan möts man av ett industriellt landskap, övergivna byggnader, bergrum, miltals av pipelines som korsar varandra. Här finns också cisterner i alla möjliga storlekar och gamla skeppsvrak och metallskrot som ligger utspridda längs stranden. Men på den andra sidan förändras bilden. Där smyger sig skogen ända ner mot havet och i klippväggen gapar en mörk öppning rakt in i berget. En detalj som spär på myterna om ön. Men det här avsnittet handlar inte om myter. Det bygger på åratal av arkivforskning och noggrant grävande. Nu är det äntligen dags att berätta om en ö som jag knappt kunnat släppa tanken på. Namnet föddes ur öns höjd, en mäktig silhuett som ingen kan undgå vid inloppet till Stockholm. Redan på 1600-talet satte både släkten Baner och sjöfolk sina spår här. Ön rymde sjökrogar, tillfälliga härbergen, men vi spolar fram till början av 1900-talet och Stora Högarns tidiga industrihistoria. 1903 säljs ön till grosshandlaren Fritz Schmidt som tänker utanför lådan och ser möjligheter att tjäna pengar. Oljan och bensinen är vid den här tiden relativt nya men brandfarliga produkter och behöver därför lagras utanför centrala Stockholm inför vidare distribution. Fritz lät då bygga Stockholms första oljehamn och tack vare det stora vattendjupet kunde oceangående tankfartyg lägga till. Redan 1904 stod Oceanbryggan färdig. Snart växte Stockholms tidigaste industriområden fram med kajer, cisterner, en pulsåder för den nya oljeindustrin. Och tack vare att Stora Högarn låg utanför Stockholms hamnområde slapp man dyra hamnavgifter. Genom Svenska Mineralolje AB försörjdes hela Stockholm med bränsle och Stora Högarn blev en nyckelpunkt i den här nya tidsåldern med olja och bränsle. Verksamheten koncentrerades till öns norra kuperade delar och därifrån sträckte sig kajanläggningarna ner mot en skyddad bukt på den lägre östra delen av ön. Men som många driftiga entreprenörer får erfara går man ibland på nitar. En felsatsning på tunnbinderi ledde till att företaget snabbt gick i konkurs. 1907 såldes ön med samtliga tillgångar för 130 000 kronor till Kroks Petroleum som senare blev svenska Esso. Kroks Petroleum satte genast igång med moderniseringar och utbyggnader av både hamnen och oljeanläggningen. Flera cisterner byggdes av Bergsunds verkstad och verksamheten expanderade snabbt. 1912 byggde Kroks 5 mindre cisterner på öns högsta punkt, omgivna av kraftiga betongmurar. Murarna hade till uppgift att samla upp bensin vid eventuella läckage. För att minska avdunstningen under varma dagar spolade man vatten på cisternerna. Hela ön var vid den här tiden fridlyst, vilket då betydde att obehöriga inte fick beträda ön.
1921 köptes delar av svensk-amerikanska Petroleum AB i Nynäshamn upp. 4 stora oljecisterner drogs över vattnet ända bort till Stora Högarn. Ett riskfyllt och tidskrävande projekt som ändå gav ön en rejäl förstärkning av lagringskapaciteten. Cisternerna placerades på den östra udden innanför de äldsta cisternerna från 1903 och rymde brandfarlig olja. Redan före 1930 hade Stora Högarn blivit en av Skandinaviens största petroleumhamnar. Olja anlände i stora tankfartyg från Standard Oils utskeppningshamnar i Mexikanska golfen och öns lagringskapacitet nådde nu 30 000 kubikmeter. Under mellankrigstiden bodde omkring 60 personer på ön och här fanns även en skola. Bland lövträden stod fortfarande fatrensningshuset kvar och den betonggjutna oljekällaren som under beredskapstiden byggdes om till skyddsrum. Nu blev det allvar och mycket hände på ön. Att krig och olja hör ihop är välkänt och i början av andra världskriget ökade både behovet och lagringen. Hög beredskap krävdes och ytterligare 2 cisterner om 9 000 kubikmeter uppfördes. Det här var troligen de största cisternerna i Sverige vid den här tiden som innehöll olja och bensin. Cisternerna byggdes enkom för statens behov nu när kriget bröt ut i Europa. Men cisternerna skulle inte räcka till, vilket ledde till att man under 1939 började spränga ut bergrum på öns nordvästra sida. Med en stor arbetsstyrka pågick bygget i 2 år och den 13 oktober 1941 stod 3 underjordiska cisterner klara med en kapacitet på 2500 kubikmeter vardera. Det officiella namnet var bombsäker drivmedelsanläggning nummer 3717. Anläggningen rymmer sammanlagt 7500 kubikmeter flytande bränsle fördelat på lika stora enheter i varsitt bergrum samt utsprängda rum för ventilation, manövercentral och pumpstation. Det här blev starten på en expansiv utbyggnad av drivmedelslagring i bergrum. 1944 fanns det 4 bergrum i Sverige som ägdes av oljebolagen och dessutom några statliga anläggningar, bland annat i Ryahamnen i Göteborg. Men bara några år senare, 1948, hade man till och med fyllt en gruva norr om Stockholm med 150 miljoner liter olja. Det här är en fascinerande historia som du kan se mer om i ett annat avsnitt här på kanalen. Länk finns i beskrivningen. De 3 bergrummen var 42 meter långa, 9 meter breda och omkring 10 meter höga. Golven lutade svagt ut mot inslaget och runt varje cistern fanns en gjuten betongsarg som även skyddade mot inträngande vatten från berget. Som skydd mot beskjutning utifrån var tillfartsorten byggd i en S-form som sedan förgrenades till de 3 bergrummen. Själva cisternrummen var försedda med ståldörrar utrustade med gummipackningar för att kunna täta om bränsle skulle läcka ut. Vid bergets mynning fanns en gallergrind med cylinderlås. För ungefär 20 år sedan stod den fortfarande på glänt. Den elektriska installationen var helt explosionssäker och utrustad med särskilda armaturer. Under krigsåren var hela ön ett skyddsobjekt, bevakat dygnet runt av en särskild vaktstyrka på 15 man. Skydd mot åsknedslag ordnades med uppfångarstänger som ledde strömmen genom ventilationsschaktens mynningar och ner i berget, förankrade under vattenytan vid strandkanten. Rörledningarna från bergrummet drogs däremot ovan jord. Brandbekämpningen inne i berget skedde med vatten och särskilda skumbegjutningsanordningar. Kostnaden för att anlägga det här beredskapslagret uppgick till cirka 1 miljon kronor. 1951 inträffade en allvarlig olycka. Av misstag användes syrgas vid starten av motorn till boxerbåten SO Kraft 2. Resultatet blev en våldsam explosion.
Omedelbart utlöstes katastroflarm på hela ön då man befarade att elden skulle sprida sig. Styrhytten slets i bitar och tunga järnplåtar kastades hundratals meter från olycksplatsen. Den svårast skadade i besättningen fick evakueras med helikopter till Södersjukhuset. Under 1960-talet fanns långt gångna planer på att omvandla Stora Högarn till en fritidsby med restauranger och platser för alla möjliga aktiviteter. Och bland annat skulle de gamla cisternerna göras om till bassänger för bad, men planerna förverkligades aldrig. 1983 såldes ön av Esso och Lidingö kommun till oljedirektören Sven-Olof Gustafsson för 2,6 miljoner kronor. Ambitionen var att återindustrialisera ön. Bland annat fanns planen på att köpa in rysk eldningsolja och fylla cisternerna igen, som skulle ersätta de anläggningar som tidigare funnits i Stora Värtan. Andra användningsområden inleddes, bland annat 2 av cisternerna kapades av. Anledningen var att Gustafsson gav sig in på laxodling, men verksamheten fick snabbt avslutas då hälsovårdsmyndigheterna inte tillät fiskodling på ön. 1987 pumpades 20 000 kubikmeter flygbränsle in i cisternerna. Massiva investeringar gjordes i modernisering och en ny brandsläckningsutrustning, men den 1 februari 1992 avslutades Stora Högarns bränslehantering för gott. 1994 såldes Stora Högarn för 5 miljoner kronor till Dividend Industries, en jättekoncern som den slovakiska affärsmannen František Šuškovič byggt upp under privatiseringen av Tjeckoslovakien efter kommunismens fall i Östeuropa. Företaget Dividend Industries prövade under åren en rad olika idéer för att kommersialisera ön på nytt efter att oljehanteringen upphört. Ett av de mest ambitiösa projekten presenterades 2004. Planen var att återuppta bränslehanteringen, men denna gång i en mycket större skala. Förslaget omfattade utbyggnader, utsprängning av fler bergrum och en 11 kilometer lång bergtunnel. Visionen var att göra Stora Högarn till ett centralt nav för Arlandas flygbränsleförsörjning. På så vis skulle man slippa de tunga lastbilstransporterna från Loudden mitt i Stockholm. Istället skulle bränslet pumpas i pipelines dragna genom det befintliga avloppstunneln från Käppalaverket. Det var en djärv idé, men den skrotades och planerna övergavs. Dividend Industries ansökte också om att ta hand om de förorenade jordmassorna som skulle uppstå i samband med bostadsbyggandet på det tidigare gasverksområdet i Hjorthagen. Men även här stoppades planerna, den här gången av miljöskäl. 2011 tar utvecklingen en helt ny inriktning. Visserligen ligger temat fortfarande inom energi, men nu handlar det om storslagna och djupgående planer. Bolaget Dividend Industries vill här, mitt i Stockholms inlopp, utvinna geotermisk energi med en helt ny metod. Nyckeln ligger i att ta tillvara jordens värme djupt under markytan flera kilometer ner i berget. Metoden går ut på att med vajrar skära ut ytor i berget för att skapa en större värmeväxlande yta. Men de befintliga borr- och skärmetoderna behöver utvecklas först kraftigt för att kostnaderna ska kunna bli hanterbara på de här djupen. Experimenten och forskningen sker i de gamla bergrummen, samma rum som tidigare lagrade drivmedel. Det här är inte det enda bergrummet Dividend Industries utför forskning i. Norr om Stockholm köpte man ett större bergrum där planerna sträckte sig längre än bara energi- och bergsforskning. Här skulle man också utveckla idéer om ett artificiellt växthus som att kunna odla grödor i rymden. Minns ni ubåtsjakten i oktober 2014? Under 8 dygn söker marinen efter en misstänkt ubåt i Stockholms skärgård. Fler iakttagelser sker under den här perioden. Bland annat utanför Stora Högarn där Sven-Olof Kviman, den före detta militären och befälhavaren under ubåtsjakten i Horsfjärden 1981. Han ser en ubåt från sitt hem i Bogesundstrakten som även fångas på bild, men som Försvarsmakten senare avfärdas som en plastbåt.
Kort därefter ser även Framtisek ubåten på nära håll när han färdas med båt till Stora Högarn. Trots detta hävdar försvaret att det rör sig bara om en vit liten plastbåt. Att den historiska hanteringen och lagringen har satt sina spår på ön är tydligt. Över stora delar av Stora Högarn syns lämningar från oljeindustrin, vinschar, betongfundament, rör och cisterner. Under 2024 kräver Lidingö stad att Circle K Sverige AB tar fram en provtagningsplan, inklusive på PFAS, för att utreda hur allvarlig föroreningssituationen egentligen är. Länsstyrelsen i Stockholms län har klassificerat Stora Högarn som riskklass 1. Mycket stor risk på grund av de farliga ämnena som flygfotogen och andra petroleumprodukter. I över 100 år har Stora Högarn lockat till sig entreprenörer och visioner. Ibland till framgång, ibland till misslyckande. Avsnittet närmar sig sitt slut, men öns historia lever garanterat vidare. Den finns kvar i rosten på utsidan och i mörkret djupt inne i berget. Som alltid, tack för att du tittade. I avsnittet Militärön följer du med på en ordentlig rundvandring runt Rindö, där jag utforskar militära lämningar från 1800-talet ända fram till kalla kriget. Vi ses!